Lars Iversen, første rigtige kamp på hjemmebane. 3-0 sejr over Herlev. Er du en tilfreds mand? Jeg tycker väl det är ganska okej resultat. Dels att vi får hålla nollan och sen kan man ju önska att vi gör mer mål givetvis. Vi har ju en del powerplay-lägen och en del chanser förutom det, men vi får väl spara dem tills på tisdag då. Så att, annars är det okej tycker jag. Men Herlevs målman var väl deras räddning idag? Ja, han var duktig. Men det vet vi om. Han är ju, när han är på det här humöret så är han ju väldigt duktig så. Så att, det är en skicklig målvakt och han tillhör laget så att det ja, bra målvakt. Men ingenting är ju avgjort nu. Nej. Vi ska till Herlev på tisdag. Det blir väl en helt annan kamp? Det hoppas jag inte. Jag hoppas att det blir exakt samma. Nej då, men det är klart att det blir. Jag tycker ändå att vi har, som jag ser det, vi ser lite starkare ut på något vis. Jag tycker att vi orkar lite mer på isen. Det hoppas att vi gör på tisdag också. Du vill till ha en riktigt, riktigt god förstekid där du närmast gör vad det passar dem. Ja, där kan jag väl tycka lite grann att jag vill att de ska vara mer rak på mål. Jag tycker att de är lite ute i hörna och snirklar mycket med puckarna och där gör vi inga mål, det vet vi om. Utan jag vill att de ska driva in mer på kassen och få en mer avslut. Det är samma sak i powerplay. Jag tycker att vi har både vår första och andra uppställning är lite för omständiga. Jag vill att det ska pucken ska upp på backen och så skott och så tar vi retur. Men vi har nyss börjat träna på det riktigt så att det kommer. Men så vi ser lite längre fram så om en uge så startar själva turneringen. Mm. Det startar med ett par mål Sønderjyske. Ja. Hvordan ser du lige sådan fram mot det? Det ser jag naturligtvis väldigt mycket fram emot och vi har ju revansch där såklart. Och det är ju kul att få komma igång med seriespelet. Och, det ska bli kul att se var vi står någonstans jämfört med dem. Och, spännande naturligtvis. Och sen är det ju, som jag tycker, då, vi har ju ganska lång tid på oss att bygga upp. För att nu är det ju att börja bygga upp laget igen, från, precis som vi hade förra året. Så att, det finns tid och det kommer inte att sitta direkt, utan vi kommer gå lite grann upp och ner som det känns i dagsläget. Men i slutändan så tror jag det kommer bli bra. Vad stor en fördel ser du i att du har varit i dansk ishav i en säsong tidigare? Är det en fördel för dig? Ja, det tycker jag. Känner igen alla arenorna, jag känner igen lagen som vi möter. Det är klart att de byter ju också ut spelare, men jag tror att de, just spelet känner jag till. Så att, och jag har lärt mig väldigt mycket från förra året hur jag ska göra annorlunda på vissa delar av säsongen. Så att, nej, det känns mer fördelande. Hela lycka med säsongen här. Tack så mycket.